Hej och välkommen till Sotenäs hembygdsförening och Gärlegården. Och det här är vårt museum. Här på vårt museum har vi bland annat en gaslykta som har stått på Hovenäset. Och här inne har vi gamla maskiner och redskap som Abba har skänkt till oss. Ja, och här ser vi en bild på tillverkningen på Abba. Och burkar och etiketter står här nere. Och det är ju kanske sånt som man känner igen från det när man var liten. Den här maskinen fick vi från Abba. Det är en som gjorde kaviar. Hällde råvarorna där. Gick den ner i tuber där. Och så gick den runt där. Och så in i de här tuberna då. Och den är gammal, det ser du. Den är, ja. Nu går det typ på ett snabbare, smidigare sätt. Och det här. Det är en som de stansar burkarna, burklagen på. Utan de sätter in dem här. Och så trampar de på den här, du ser här. Ja, just det. Och du kan tänka den som stod här. Den hårda pixen. Han fick ha sig lite simultankapacitet. Trampa och röra på samma gång. Ja. Ja, det här är ju alltså en modell som är gjort utav hur det såg ut på 1800-talet då. Och i slutet på 1800-talet så fylldes det ju ibland sten här, stenmassor här. Och här stod de ju och salta och hade sina produkter klara när de här båtarna kom och la till här och lasta och gick till Tyskland och överallt med det. Och sen fyllde de ut ytterligare här så att det blev sten helt där, och då började de med stenindustrin, och då la de upp all gatsten, storgatsten och sånt som de upp där, och så lastade de ut där. Och det var rätt så stora båtar som kom och la sig där. Och sen så använde de där bryggan, det är lite kuriosare år, det är att de hade ingen kyrkogård på Smögen. Så de kom och la till där, och så tog de liktåget gick upp förbi här upp på kyrkogården och sådär. Och här byggde de då en stor sidsalterianläggning. Och det blev Friva och Fritjof Alsen och de som hade det. Och de hade ju även den här. Hade de. Och då var det så att de hade en bostad där till en som var förman här nere. Han bodde där och det såg ut som han bodde i en sjö. Det var något sådär bekvämt precis inte. Och sen blir det Friva här. Och här går denna vägen som gick här. Den gick ut färjan som gick till Smögen. Lindfärjan. Just. Så det är Gärlegården. Det är en glans där. Ja. Det är det. Det var en idyll faktiskt. Och då när den byggdes här. Då var det ju stora backar där uppe. Då fanns inte kyrkogården ens. Nej. Och där hade de stora evenemang. Och det finns ju bilder på när de låg båtar här som kom ifrån hela Bohuslän då och hade, ja, arrangemang där, och det var väl politiska arrangemang och allting sånt där.
Som man använder de här gräsbackarna till. Mm. Sen så blir det en kyrkogård. Här på det här gallret. Som är gallret till finkan. Som har varit borta i det magasinet där borta. Här hänger kläder. Lite gammaldags kläder. Det är kläder som fanns på vårdcentralen hos barnmorskan. Och hon hade ju undervisning för de blivande mammorna. Vad det fanns för kläder och vad som var lämpligt att ha. Mm. Och barnmorskan, när hon var och besökte de blivande mammorna hemma, så bar hon med sig i en väska. Det är den här väskan. Bar hon med sig den här vågen. Mm. De här kläderna, de var nedlagda i den resväskan. Den blåa där, ja. Ja. Och det fick vi ifrån vårdcentralen som de hade någonstans i något skåp. Och när de då skulle riva vårdcentralen och det nu ska bli nytt, så frågade de om vi ville ha det. Ja. Och så fick vi andra saker också som har med sjukvård att göra. Och det är de här två medicinskåpen. Och här har vi lite saker som handelsman hade i sina hyllor. Vi har de gamla flaskorna. Och vågen med sina vikter. Och burkarna som är så vackra. Ja. Och så, de är vackra, de här burkarna här, tycker jag. Ja, vi ska se. Här teburkar. Det var ju väldigt många teburkar som man hade hemma. Mm. Och det här är... Säg ja, Köpenhamn. Står det på den. Och vad kan det här vara? Kan det vara en kaffe? Nej, man mal kaffekorn, kaffe. Ja, just det. Man mal kaffe i den. Ja, just det. Och så var det svagdrickan som man hämtade i de kaggarna. Just det, det var ju vanligt för på 60-talet. Ja, svagdricka. Till högtider. Till jul och så vidare. Ja. Det var ju ständigt. En kagge och så hade man den hela julen och drack ur. Och då ja, var det fest. Och den är sån där dampchang där nere. Ja, och jag vet inte vad man kunde ha i en sån damersan. Jarl. Efter det man hade varit van att gå och köpa mjölk i en sån kanna. Då blev det modernt med mjölk i flaskor. Och det fanns bruna flaskor och det fanns vita flaskor. Och köpte man grädde, så köpte man det i såna här små gräddflaskor. Hallå. Och det här är ett mått grädde. Och det fanns också 2 deciliters mått också, mm, eller flaskor. Det var sånt som Elof Brodén, han brukar ha. Han hävde i sig en sån. Rent. Ja. Och när man hämtade mjölken i de här kannorna, så var mjölken nedkyld i sina stora mjölkkannor. Där står det en sån mjölkkanna som stod ja, i kallt vattenbad. Och då hade de olika mått. De hade litermått som de tog upp mjölken med och hällde i kannan man hade med sig. Mm. Eller om man skulle köpa grädde så hade de mindre. Och det var 1 deciliter och 2 deciliter. Mm. Och det är därför som man sa man ska ha 1 mått grädde. Så allt det där lärarinnan är att har ni satt locket på bläckornet? För när de städade så rörde de här bänkarna och hade det vält ut några gånger och kom ut från bläckornet. Ja, noga med det ser du. Jag har haft sånt också, Lena, eller? Ja, och här var ju... Va? Bläcket och bläckpennan, ja, och så var det en trasa. Ja.
som man hade gjort i slöjden. Det var sådana här rundlar som man sydde ihop av flanell. Jaha. Skulle man ju torka utav bläckpennan. Ja, men det ser vi. Ja, och här är olika typer utav symaskiner. Och de fick man ju veva och den är fast den här. Men den här går. Den. Jag vågar inte. Ja, ta i nu. Nej. Han är så pass. Men, det får oljas. Men den här är ju verkligen gammal. Ja, och det var ju skönt för husmor att ha en sån här. Så slapp han sy alla follarna för hand på lakanen och så. Mm. Ja, det var nog dyr. Det var det säkert. Hade vi haft en nubbe så hade vi synkt. De här, det är ju en namnbredde på de fiskebåtar som har varit på, och fraktare som har varit på Hovnäset. Och de är egentligen nygjorda, men de är gjorda efter originalet. Och utskurna. Och de är ju väldigt fina de där. Och sen så har vi ju fått ifrån de fiskebåtar som är här från Kungshamn då. Namnbredder ifrån Akersleven då. Och de har de kommit och skänkt oss när de har skrotat bådarna. Och det är ju väldigt trevligt att ha dem. Det är ju original. Och de ser lite skrankiga ut, men vi vill ju ha dem som de var när de satt på båtarna. Ja, har vi. Och sen så har vi ju här fiskeredskap som jag har skänkt ut av folk härifrån när de har gjort ren i sina bodar. Och en del sommarboende som har köpt bodar. De har ju kommit med redskap och sånt som vi har liksom samlat på. Och vi har redskap ifrån alla de fiske som finns. Här har vi garn, vi har till trålar, vi har till vadar. Och det ligger lite här och där nu, men det är för att vi har så liten plats. Och sen så är det ju taket som gör att hade vi haft väggrist här så har vi fått plats med allting på väggar och så. Ja. Men det är som det är. Ja. Och här har vi sumpar, ålesumpar som vi har fått. En gammal sån här räksorterare. Jaha. Handdriven, ser du det? Ja, just det. Så ser det inte ut nu. Här är det, har skänkt ett skalejt. Jaha. Från en båt. Där har vi det, ja. Ja, och sen så har vi den här navigatoriska utrustningar som finns här. Det är lanterner, sjökort. Vi har till exempel sjökort som är ända uppifrån Murmansk. Oj. Och över till Nova Scotia. Jaha. Och där de har varit att fiska. Och Vita havet där de har varit att fiska också. Och Kaledoniska kanal till exempel. Där har vi sjökort igenom. När de låg borta på fiske där borta vid Rockall. Oh. Och det var ju långa fisken de var där. Och här är det ju, det ser det som det var för. Träskostövlar och, och hemmagjorda öskar till exempel. Ingen som gör idag. Nej. Och du ser hemmagjorda ankar eller sånt som de hade. Stora stenar. Oh. Det är ingen som gör idag. Här är ju ett selskinn. Och det var ju inte många som fångade sel här på den här delen av kusten. Det var ju mest på ostkusten och sen så var det där söder. Där vid Lysekil och Orust och Tjörn och så. Oh. Men det här är fångat här ute och gjort i ordning här ute. Ja, ja. Och det är så fint och slätt. Ja, det ser ju verkligen fint ut. Och det är ovanligt. Ja. Och då gjorde de ju kläder eller pälsar utav det där. Jaha. Och det var någon som kom med detta. Som hade den liggandes. Ja. Och det är väldigt roligt när de kommer med grejer, förstår du. Ja, det är nog inte dumt. Ja. Och här har vi ju kompasser, loggar och allting. Och det är sånt som ska göras i ordning nu och putsas och så. Ja. Och men tiden räcker inte till. Nej, det måste ta väldigt... kaffekokare. Ja, det var en redi. Du vet att det är någon... De bytte inte sump. De gjorde inte rent. De hade sumpen ute. Sen stod de här ut. Så hällade de på vatten. Och du kan tänka dig att ha gott kaffe. Vad starkt var det. Ja. Här har vi ju fått en tavla. Som Rune Svensson har gjort. Och det är på de
redskap som vi har här. Där är tunnor och där är draggar, kastedräggar och där är båten som använt det. Där är dörje och allting. Och det har han ritat och det är ju fantastiskt noga alltihop. Det är levande. Ja, det är ju en sjöbåt som de hade och så låg uppe på Öresundsfiske och sånt med. De seglar ju, de har ju ingen motor eller någonting. Nu ser du, de stod ute och styrde ur och skur och så. Men de var sjösäkra de här, så. Ja. Och den var ju med, alltså den typen var ju med på den Öresundsolyckan som var där uppe. Jaha. Så såg de ut de båda. Ja, ja. Och den här är ju tillverkad av en gammal sjöman från Hovenäset. Det var John på färja och höll på Abba färja hos pappa. Ja. Han byggde den. Ja. Han byggde mycket båt där. Ja.